alltid varit jävligt populär. Tjejerna blir alltid kär i mig och grabbarna vill alltid ha mig som polare. När folk frågar mig vad min största talang är, då brukar jag säga att jag kan få vem som helst på fall. Jag är ju en fuckboy. Jag älskar ju att ligga runt. Jag ser liksom bra ut, så att jag behöver inte jobba så mycket. De kommer oftast till mig. Den personen som står i vägen för min vinst, det är... Bye bye alltså.